Och Rickard, vad säger du om förväntad matchbild här i eftermiddag? Ja, vi får se. Jag hoppas att vi kan koppla greppet om matchen med egentligen båda riktningar i någon form av offensiv tanke. Börjar du få grepp om hur du ska utnyttja den här truppen på bästa sätt med tanke på det vi fick se mot Sirius senast? Vi gör en ganska bra match där tycker jag. Vi springer tjena grabbar och tjejer. Här är det fullt ös. Världsklass. Ja, ni börjar få grepp på ja, grejerna. Så är det ju. Vad är det ni gör bättre? Kan vi inte kolla på de här istället? Det är faktiskt mycket roligare. Ja, härliga bilder. Jag har stått så här så många gånger. Ja, men du får prata lite, Rickard. Ska jag prata lite? Ja, ska jag... Han tror jag blir bra, faktiskt. Ja. Vad ska jag säga? Jo, att vi börjar väl få... I varje match som vi spelar får vi ju klart att det är bättre grepp. Vi fick väl börja om lite grann, måste jag säga, efter fjolåret med... Att vi tappar några viktiga spelare och sådär. Så att det är klart att vi får mer information allt eftersom. Ja. Tack så mycket, Rickard. Ja, en bra intervju, va? Ja, världsklass, ja, skulle jag vilja säga. Ja.